all the grandbrothers and like the moderns are cool now, they are all. Even some small one. Parsons capacity for this small elevator. Wow, that's very much. Försöka putsa din sen nu när du kommer ut för att den har till fett fläck. Var är vi någonstans? Det funderar jag på också, men vi ser väl när du kommer ut. Okej. Okay. Värst är att jag har tappat jackan också, så att... Nej, det är det inte. Köpmangatan i alla fall. Köpmangatan i Sundsvall.